Det här är en gammal nyskriven ballad med ord av Dr. Ebelsten och musik av Samuel Trygger. En sorgesam historia om en banan som faktiskt vann. För er berätta om en sjungande banan som allra helst av allt borde sluta sjunga. Han verkar lite dum, han kallar sig för Sean och går hem hos både gamlingar och unga. En gång så fick han tävla på bästa sändningstid, en idé som aldrig blir förlåten. Jag skulle hellre dricka hinkar cyanid än lyssna flera gånger på den låten. Men tittarna de tänkte, han är en trevlig prick, en sån vi vill visa upp för Europa. Så svenskarna de ringde och sen gick det som det gick. De gav sina röster åt en jävla sopa. Aj, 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 aj. Om denna frukt, förlåt, jag menar ju en urt, ska företräda mig med Copacabana. Så är Sveriges rykte verkligen förstört. Jag tar mitt pick och pack och drar till Ghana.